Smedjebacken, Strömsholms kanal, Kolbäcksån. Jag ska ta mig till Mälaren. Spännande. Jag har pallat i en halvtimme eller något sånt. Och jag är redan uttråkad. Det är lite blåsigt. Ja, känslan av tristess, den försvann ganska fort efter att jag bara fick uttrycka den. Det handlar väl om sinnesstämningen, att släppa, slappna av i det vanliga uppstressade vardagslivet. Att bara sitta här i naturen utan så mycket intryck. Man blir lite uttråkad innan man vänjer sig. Det brukar vara så, jag känner igen det. Jag ringer klockorna i Söderberke kyrka. Jag har tyvärr ingen karta för naturen. Det är väldigt lätt navigerat. Men jag har en turbeskrivning jag skrev ut. Söderberke. Det står lite tips också om vindskydd och badplatser och sånt där. Det här är ju fint landskap. Med skogsranden där borta. Blånande himmel som föregår nattens regn och väder som är på väg. Lite gårdar som ligger ner mot vattnet. In i Kolbäcksån. Är det en bäck eller en å? Här gick jag på grund. Jag gled över stenen. Prickarna har slaknat en hel del. Här var det massor med småstuvor. Väldigt tätt. Järnvägen går precis bakom. Här ska jag in i en ränna mot slussarna i Semla. Skyltat för kanotister också, det är bra. Kommer man på fel sida så kommer man till en kraftverksdamm. Här står det öppet. Det är långt till nästa. Vilken härlig kanal. Bra när det är skyltat. Ta upp kanoten här. Mm. Elva meter lägre ner. De första slussarna i Strömsholms kanal. På väg in i Fagersta. Det här är en sån här förbiränna. Bra brygga. Det här måste vara bäverhydda. Det var ett stort plask här och ett 100 meter längre upp var ett jättestort plask också. Jag hann inte se vad det var, men det här är ju bäverhydda. Hej och hå. Bara dra. En kort transport där förbi slussen. Och på vägen hittar jag fina smultron. Ganska stora. Jättegoda. Det var Uddnässlussen. Med goda smultron. Åt sig för kicka. Västanfors. Fagersta är passerat. Såg inte mycket av den stan. Bara några förfallna industribyggnader. Kronprinsessan Victoria sluss. Höjd profil över kanalen. Smedjebacken, där startade jag. Passerar Söderberke. Här är alla slussarna. Semla, Fagersta, Uddnäs, Västanfors. Där har det här kommit nu. Nu är det plattvatten till Visbo. En bra bit. Det är sjön Åmänningen. Kommer lite fler slussar här. Och här borta har vi Mälaren. Dagens sista solstrålar lyser fortfarande på trädtopparna där framme. Jag är ju lite längre norrut än hemma, så det är ju ljust senare faktiskt. Och det är bra.
Klockan är nästan 10. Ja, det är fint alltså. Svensk sommarnatt i Bergslagen. Som kronan på verket den här juliga sommarkväll så är det en regnbåge här. Innan det ens har regnat. Så vackert. Bifrost. Alltså jag tror att det blir ljust för att solljuset reflekteras av molnen underifrån. Solen har gått bakom horisonten. Det lyser ändå upp de här tunna slöjmolnen. Här ser man vart regnbågen går ner. Vart skatten finns. Vart bron över till Asgård börjar. Otroligt alltså. Man blir alldeles lycklig. Vilken underbar kväll. Det är något av det finaste jag varit med om. I alla fall när det gäller paddling. Dagen började lite trist med de där Barkensjöarna. Men det här alltså. Magnifikt. Nu har jag hittat vindskyddet i Ennora. Vilket ställe. Här är det. Jag trodde det var upptaget först. Eftersom det ligger madrasser där inne och lite andra prylar. Sen har jag lagt mina framför. Här har jag sovit bra. Det ska fortsätta regna många timmar till. Det kom en man sen som hade vindskyddet. Falla hit. Hans madrass. Men vänligt nog så lät han ta vindskyddet. Han satt upp en tarp och sov istället. Här går en grupp änder och letar mat. Jag äter frukost. Och jag ser på sammandraget av Tour de France från igår. Borde vara bäver som har gnagt bort det här. Så här ser det ut. De bävertänderna har bitit av. Och det har blivit såna här flisor. Men vilket vindskydd, vilken bra plats. Jag kan ha hunnit bli 12. Jag får bli lite blöt. Det gör inget. Det är ju ganska varmt. Åmänningen ger skärgårdskänsla. Norra Västmanland. Här är Oljeön i Engelsberg. Världens äldsta bevarade oljeraffinaderi. Här ligger Engelsberg. Det ser väldigt fint ut i byn. Det startades 1875 och då bildades samhället här i Engelsberg. Man tillverkade under 50 år lysolja, fotogen och diverse fetter till de svenska hushållen och industrin. Och råoljan kom bland annat från Pennsylvania i USA och transporterades genom Strömsholms kanal och hit. Fantastiskt. Nu tilltar regnet. Det verkar vara på väg in i ett nytt regnområde tyvärr. Bara bita ihop. Ja, det blåser och regnar. Skönt att komma bakom den ön och få lite lä ett tag. För det tar på krafterna de här vindarna. Även om det väl har lugnat sig lite. Nu är jag på Virsbosjön. Och vi är Virsboslussen. Och solsken. Det första idag. Underbart. Det här blåser inte heller. Väldigt speciella moln där borta till vänster. Det där ser ut som ett ordentligt oväder. Fin skog och blankt vatten. Seglingsberg, sluss. Och vattenkraftstation. Jag åker i kajaken. Och jag har spanat in ett vindskydd på en liten ö. Strax innan Ramnäs. Vilken idyll! Bergslagen. Stora Nadden. Killingholmen. Jag ser vindskyddet där inne. Skönt att vara framme. Romp, rock and roll. Lite småskitigt faktiskt. Du måste skynda mig att bada medan solen skiner. Det är mycket varmare. Nu var det sol och bad. Nu sitter jag här med jacka och mössa. Så kan det vara en svensk sommar. Jag har just sett Tadej Pogacar dominera, kanske avgjort Tour de France.
äter ris med salladsost och kokt ägg och lite kryddning på. Och dricker en Zlatopramen. God morgon. Blev tält istället för vindskydd. Tyckte inte det kändes riktigt fräscht där inne i vindskyddet. Strömsons kanal då? Cirka 11 mil lång med 26 slussar. Och nivåskillnaden är, vad står det här, 99 meter. Den byggdes i slutet av 1700-talet för bergsbrukens skull. Gäller att hålla balansen. Wow. Det tar som sagt lite tid att packa. Jag har inte överdrivit mycket grejer, men allt ska ligga på sin rätta plats. Det gäller att ha ordning. Och fast det känns som att nu börjar snart vara klar, så tar det sin tid. Ibland glömmer jag någon grej och då måste jag öppna en viss påse eller en lucka på nytt. Det är inte mycket av Strömsholms kanals 11 mil som är grävd kanal, men det här borde ju vara en grävd sträcka. Vilken å. Underbart, vilken morgon. Det som har varit en sluss här tidigare. Nu kan jag byta om kanalen någon gång i dess historia. Vildvuxet. En gång om dagen slussar man. Okej. Kommer den till, då kanske det har skett slussning precis. Ja, det går en person med gul väst där. Runt med en vev, det är handdriven sluss alltså. Ramnäs, vilken idyll. Till Ramnäs övre. Ramnäs nedre. Här är det kännbart kallare vatten när jag sticker ner händerna under ytan. Undrar vad det beror på. Misstänkt bäverhydda. Hur skulle det annars kunna ligga så där mycket pinnar bara sådär? Det står ett kors i skogen. Om det är någon särskild anledning. Om det är någon som bara vill manifestera sin tro. In mot Surahammars sluss. Oj, det här var fina. Växer det mer hallon? Så fint. Och så bekvämt. Nästa ort blir Hallstahammar, men det var en bra bit dit. Nu har jag korsat Östersjön. Ja, den heter så. Ålsätra sluss. Satt och åt i godan ro och så kom det här regnvädret. Det var inte någon förvarning om det i prognosen. Vilket regnväder det kom. Jag tog skydd bakom den här asken. Det blev lite stressigt där. Plötsligt bräkte det ner. Åskade och blixtrade ganska nära. Nu får jag också lust att klaga på vädret. Jag tycker det är ganska fjantigt. Det har varit en hel del regn de sista veckorna, månaden. Jag har ingen linor mitt under brostammet. Är det någon som badar och leker här eller? Fin fågelsång. Jag kan inte säga vad det är. Åh, kolkraft va? Tror jag. Jag ska kolla upp i efterhand. Nu har jag det på film. Det står varning i turbeskrivningen. Varning för starkt strömdrag i vissa av kraftverken. Det är viktigt att man kommer in i rännan. Första slussen in mot Hallstahammar. Trångfors. Det ser ut som en öppningsbar bro med hjul där. Skjutbro. Vilken vacker plats. Trunkande av växtlighet. Då var det en längre landtransport. Det blir flera slussar. 150 meter skulle det vara.
Också en fin kanal. Mediebacken, Fagersta, Västanfors, Visbo, Seringsberg, Ramnäs. Där var jag i morse. Surahammar, Ålsättra, Trångfors. Och här är du nu, Skansen, ja, 18-19 där. Så, jag kommer långt. Nästa ort är Kolbäck. En halvväg till Kolbäck så är det en sluss. Mycket lyft idag, som sagt. Kolbäcksån är bred här. Det är lövträd ända ner till vattenbrynet. Här är E18. Många vattenkraftverk längs den här kanalen. Förstafors. Här i Kolbäck stod slaget vid Herrevadsbro 1251. Mellan denne man, Birger Jarl, och folkkungarna. Folkkungarna utmanade Bjälboätten med Birger Jarl om kungakronan. Bjälboätten vann och avrättade ledarna och många av deras män. Avrättningarna väckte stort uppseende och vållade enorm ovilja mot den fruktade jarlen. Men efter denna kraftmätning var det lugnt i Sverige i ett kvarts sekel. Runt honom stred männen. Vänner mot fiender. Över vattnet ekade svärdsklingornas hugg, blandat med vrål av smärta och hästars skrik. Han kände lukt av blod och svett. Skräcken blandades med känslan av att kämpa för rätt sak. Det står en runsten här också vid Herrefadsbron. Kolbäck special på Kolbäcksgrillen. Jag är ju snart ute ur Strömsons kanal, det kommer jag vara imorgon. Men frågan är vart jag ska ta vägen sen. Jag behöver i alla fall ett mål. Om jag inte har ett tydligt mål jag ska till, då tappar jag motivationen. Jag vill inte bara paddla runt på måfå. Jag behöver mål och mening. Stilla kväll. Regnet har dött ut. Det kvittrar lite fåglar om man hör en bilväg. Varning, strömt vatten står upp på gula skyltarna. Här är lite extra starkt strömdrag. Malmtorps sluss. Det är det näst sista lyftet vid Västerkvarn. Här ska jag sova i natt. För här finns det ett vindskydd. Så att man har öronproppar utan att sova i det här forsljudet. Konung Karl XII sluss. Det är slussning. Stänger av slussportarna för hand. Som sagt, slussning en gång om dagen. Till vänster skymtar man Strömsholms slott. Det syns väl inte så bra på den här kameran. Hej du! Jag står här på slottsidan. Och blänger på mig. Gustav Vasa byggde en stenborg på platsen på 1550-talet. Karl den XI bodde mycket här. Och Karl den XII lärde sig rida här. Och det är fortfarande ett kungligt slott. Sista slussen i Strömsholms kanal. Nu blir det historielektion. Gustav Vasas änka Katarina Stenbak bodde här över 60 år. Riksänkedrottning Hedvig Eleonora har störst betydelse för Strömsholm. Hon överlevde sin make Karl den X Gustav med 55 år. Det byggdes då från 1669 och ett antal år framåt. Arméns rid- och körskola låg här. Det var kungligt stuteri i flera hundra år. Och idag är det Sveriges centrum för ridsport och jag såg två stiliga ryttare. Strömsholms kanal är Sveriges näst äldsta kanal. Invigdes 1795. Rekordåret 1898 reste över 13 000 människor med kanalbåtarna här. Otroligt. Vilken trafik. Strömsholms kanal är 11 mil lång. Mestadels går den i Kolbäcksåns vattensystem och passerar 14 sjöar. Den grävda kanalen är 12 kilometer. En stighöjd på 100 meter fördelad på 26 slussar. Borgåsund, där kanalen möter Mälaren. Under sin storhetstid var Borgåsund Mälarens största hamn. Mycket historia här.
Spännande alltså. Nu är jag på Mälarens nivå alltså. Fick det bli kaffe och blåbärspaj för att fira ankomsten till Mälaren. Jag tar mig österut till Kvicksund. Det ligger nära här. Genom Kvicksund mot Eskilstuna. Det här är typiskt Mälarmiljö. Vass lövskog. Inte lätt att gå i land. Det är omöjligt att gå i land här. Jag hoppade en fisk strax framför kajaken nyss. Jag tror att det kan ha varit en liten gädda. Vi ska korsa några bojar här. Vi ser att det är ett nät, men det är väldigt långt i så fall. Det är så grund så jag kan väl glida över. Ja, det var nät att se. Oj, vilket stort. De tittar nyfiket. Sundsbron. Var är Donan nu? Trafiken passerar ovanpå. Får vi se vad det finns för möjligheter att gå i land här framöver. Paddlar österut. Nu efter en lång sträcka slutar det vara bebyggt. Med strandtomter. Folk kunde spara några plättar ibland. Å andra sidan. Hade det inte varit bebyggt. Så är risken stor att det bara hade varit igenvuxet med vass i alla fall. Det spelar kanske inte så stor roll. Det är helt stilla på Mälaren. Vilken dag. Härligt. Och skön kontrast mot Strömsholms kanal. Bergslagens skogar. Kommer ut på lite öppnare vatten. Jag fattade ett beslut. Fortsätter österut mot Strängnäs. Jag har spanat in en lägerplats för kvällen vid Sundbyholm. Långt där borta kan jag se en stad som jag antar är Västerås. Det här heter Räfskarn den här. Det ska regna från 10 idag till 12 imorgon. Det finns en vandringsled på den här på 1 kilometer. Och här ser vi en bäver har varit framme. Men inte slutfört jobbet. Vilka ekar. Den här stammen var rätt mäktig. Ja, det är knappt någon stig. Det är inte, kan inte vara många människor som går här. Men det finns ändå markeringar. Det uppskattar jag. Att det finns någon myndighet som bryr sig om sånt här. Skapar vandringsleder. Och uppmuntrar sin natur och friluftsliv. Identifierat det här som trolldruva. Giftiga bär. En stensättning som jag såg på fornsök. Och det betyder en förhistorisk gravanläggning. Här ligger en förhistorisk person begravd alltså. Undrar vem? Den här heter visst skogstry. Också giftiga bär. Tråkigt. Här heter det i alla fall ätliga bär. Hallom. Mums. Sandstrand. Fint ordnat med grillplats, bord och bänk, ved bjuds det på. Räfskarn ingår i Ridö Sundbyholms arkipelagen, som är Mälarens största sammanhängande skärgård med 160 öar och skär. Ser ut så där. Jag är ju där. Och här nere är fastlandet. Någonstans mellan Eskilstuna och Strängnäs befinner jag mig. Ögruppen är känd för sin rika förekomst av mistel. Stensättningar från järnåldern. På andra sidan vattnet ser vi gaven på Sundbyholms slott. Och i trakten här ligger Sigurdsristningen. Väldigt imponerande ristning. Där ligger en fin segelbåt. Jag lagar spaghetti carbonara med kantarell istället för äggula. Det må vara praktiskt med tärnat bacon, men det är inte så lätt att få det genomstekt på ett sånt här campingkök. Det är ganska stora tärningar. Men det blev gott ändå. Kantarellen är inte så mycket smak. Ja, det skimmer. Solen har gått ner. Väldigt mysigt. Och jag förbereder mig på att sitta inne halva dagen imorgon i tältet. För regnet som ska komma. Väldigt lite mygg alltså. Det blev inte så långvarigt regn som de sa. Tycker det är ganska dålig träffsäkerhet på värdet på nåsera. Jag hade punka på madrassen. Upplåtsbara liggunderlaget.
De fick sova på hårt underlag. Det gick rätt bra ändå. Ganska varmt och behaglig temperatur. Blåser inte mycket. Jag funderar på om man ska avsluta idag i Strängnäs. Så väldigt mycket växtlighet på många av Mälarens öar. Jag hade tur som hittade en plats i natt faktiskt. Det går fort. Medvind och lite lätt vågsurf. Mot Hässelbyholms slott. Det finns ju många slott i Sörmland. Nu får jag fart. Oj. Här behöver jag inte ta i så mycket. Jag behöver mest bara hålla balansen. Jag får ju vågornas kraft. Häftigt. Det är nu den här havskajaken kommer till sin rätt. Örnen flög ut nära. Jag hann inte få igång kameran. Vilken häftig resa det har varit. Vilken härlig tur. Så avkopplande. Vilken fin natur. Det är väldigt bra allting. Jag har kommit långt. Och är snart i Strängnäs. Det är guld värt att få skjuts av Peter. Han kommer att hämta mig i Strängnäs. Vill man korta av turen så kan man ju starta i Fagersta, kan jag rekommendera. Första sjöarna där. Vad heter de? Norra och Södra Barken. Det var inte så spännande. Och man måste vara beredd på lyft såklart. Man måste ha en kärra. Rätt många lyft. Inga särskilt långa. Den längsta var väl den där i Hallstahammar, 750 meter. Jag har inte mött så många människor, men de jag har mött har varit väldigt välliga och hälsat glatt. Jag hälsar tillbaka, men det stör rytmen. Det är inte så lätt när man har en paddel i handen. Det var det faktiskt lite båttrafik. Det är så vackert med segelbåtar med spända segel. Jag ska se Strängnäs. Domkyrkan och den stora bron. Sol igen då. Härligt. Här har jag tittat ut över vattnet när jag var på bron och tänkt att man skulle kunna paddla här. Nu har jag gjort det. Nu kan jag titta ut i fortsättningen och minnas den här turen. Strängnäs. En fin stad. Lattar från vattnet när man har paddlat från Smedbacken. Vilken häftig resa, vilken distans jag har till ryggen där.